morötter till Right on Win, och det har han sannoliken gjort sig förtjänt av. Rune påminner att det är till hästen. Ja, precis. Hästen förtjänar idag. Han var duktig. Ja, han gör karriärens bästa lopp, anser jag. Ja, det gör han. Absolut. En tuff tid. 15-2 var han inte jättesnabb heller, så det var bra gjort av honom. Vad är det som ligger honom till lags med alla de här galopperna annars? Mycket hyss. Väldigt mycket hyss och humör i honom. Och han har varit spårbemästare och hanterat på alla sätt och vis. Men ja, nu funkar det bra idag. Står H i programmet. Kan det stå ett V i programmet någon gång kanske? Ja, om det fortsätter att krångla så blir det nog snart, rätt så snart ett V, men vi vill gärna ha ett H. För att jag tycker att han är inte dum på det sättet, det är därför tror jag inte. Vi var uppe annars 15 första varvet och tror jag att du tänkte att det går lite fort, va? Ja, det är klart att jag tyckte det gick lite för fort, men samtidigt så tyckte jag att jag hade min värsta konkurrent utanför och det fanns ingen anledning att ge något gratis på det sättet. Jag tyckte att han är rätt så bra nästan om han väl fungerar. Två lag framöver har du Shimona och Shimona. Och hur vill du sammanfatta dagen annars i de loppen du har kört? Det har varit en dålig dag tycker jag för vår del. Jag tycker hästen har underpresterat här nu en vecka. Men det är sådär, det är svårt att ha form hela tiden. Nu kommer hösten och hästen sätter lite päls och sådana saker. Så det är mycket sådana som gör att det blir ojämnare i formkurvorna. Så, men tyvärr, jag tycker att hästen har underpresterat, men det gjorde inte den här. Shimona? Ja, hon har också humöret emot sig. Hon har ett väldigt fränt humör och galopperar alldeles för ofta. Men sköter hon sig så kan hon springa fort, precis som den här. Men det är alldeles för mycket galopp. På fyra i volten, är det något speciellt? Nej, det är inget bra. Det är för lite lågt tack vare det också. Nu, god tur. Tack så mycket. Björn Goop har absolut chansen att komma tillbaka om två lopp. Om Shimona skulle sköta sig, här kommer han att segerfullifiera alldeles strax med Right on Win. Stall Victorias fina treåring. Segerdefiniering lopp 9, det var V3:ans första avdelning. Vi applåderar nummer 2, Right on Win. I sulken där sitter Björn Goop.